Jag heter Ivan Knesi, invandrat från Ungern på 70-talets början. Det betyder att jag har bott här i 50 år, utbildad teolog och har erfarenhet av prästyrket i mer än 35 år. Jag kandiderar för AFS på grund av att jag anser att AFS berör de frågeställningarna som står mitt hjärta nära, nämligen återvandringsfrågan och att neutralisera alla de där socialbidragstagare som egentligen inte skulle ha rätten att få något stöd alls. Man pratar om invandringen och jag har sett utvecklingen både i Ungern, hur det är med mottagandet av invandrare nyanlända. Men jag har sett Sveriges uppgång och nu ser jag Sveriges fall. Det betyder att vi måste göra något åt situationen, för att så kan det inte fortsätta längre. Jag som ungrare så jag kan jämföra båda länderna. I Ungern tar man emot flyktingar, i första hand krigsflyktingar från Ukraina. Men varför ska man ta emot flyktingar som har passerat redan 5, 6, 7 säkra länder? Alltså vi tar inte emot kulturellt skadebenägna islamister eller muslimer, utan vi är ett kristet folk och det ska vi förbli. Och vi får också här i Sverige avgöra med vilka vill vi leva med och inte leva med. Det är viktigt att man uppmärksammar också detta problem, att alla dessa nyanlända muslimer som kommer hit, alla har sina bankomatkort och smarta telefoner, men ingen har en redig dokument som kan identifieras med personen. De kan säga vad de vill när de kommer hit och tyvärr myndigheterna tror på dem ganska ofta. Just nu befinner jag mig i Ronneby i Brunnsparken. Om ni har följt med massmedierna här i Blekinge län och Syderstrand och även via SVT, att muslimerna vill gärna ha sina fredagsböner i parken som är väldigt vackert och det är en nationalpark. Vi ska vara rädda om det och inte ha några Allahu Akbar i vårt land. Jag har ingenting emot de invandrare som sköter sig, betalar skatt och försöker anpassa sig till det samhälle de lever i. Jag kandiderar också för kommunen och där min huvudfråga är äldreomsorgen. Och jag vet att det finns väldigt många problem i äldreomsorgen och då är det viktigt att först anställa mera vårdpersonal, men bara sådan personal som behärskar svenska språket. Att hemtjänsten, antalet besök, minskas på det viset att man anställer fler, för att väldigt många äldre känner inte igen sig när någon kommer och de blir oroliga. Så jag kandiderar för det också. Jag har varit politiskt aktiv en gång i tiden för 30 år sedan och då var jag ledamot i Östersunds kommuns utbildningsnämnd för Centerpartiet. Men det är redan preskriberat brott som jag har begått då. Jag vill gärna att vi värnar om vårt land. Och jag anser att det finns en stor skillnad mellan SD och AFS. Bland annat att SD har spelat ut sin roll för att de vill vara alltför rumsrena i jämförelse med andra. Så det är så mycket jag kan säga, att en röst på AFS är en röst på bättre åldrande
och värdig ålderdom för våra äldre. Tackar så mycket.